Okay, nästa. Tänk dig en andragradskurva. F av x som har en maximipunkt i 3, negativ 2. Skär kurvan x-axeln. Ska vi se, om jag skulle ha den här. Jag är inte så duktig att rita. Så har jag 3. Alltså den, x är 3. 1, 2, 3 och sen 2 där. Det är min maximipunkt. Det betyder att den går ner där också. Den går ner också. Okej. Det betyder att den kommer inte skära x-axeln.